Railers Play är på besök på Käppalaverket, ett reningsverk på Lidingö utanför Stockholm. Och hit kommer avloppsvatten från över en halv miljon människor från 11 kranskommuner i Stockholm via flera mil långa tunnlar. Och det är även avloppsvatten från skolor, industrier och sjukhus och sådär. Och så renas allt vatten här i flera steg. Och så drygt ett dygn senare så kommer det ut här. Och då är det rent. Otroligt häftigt att se faktiskt. Railers är med här och bidrar med el- och automationsprojektering i ett projekt som uppgraderar reningsprocessen. Och nu tänkte jag att vi skulle lära oss lite mer om hur det funkar här och så ska ni få höra mer om vad vi gör. Häng med! Vi står som sagt i Käppalaverket, så nu står vi i utloppet i reningsverket. Och här tar vi då in vatten som vi renar i flera olika steg för att sen släppa ut till Östersjön som är vår huvudrecipient för renat avloppsvatten. Det finns ett väldigt stort tunnelsystem under Stockholm. Vi har 11 medlemskommuner som alla har tunnlar som leder oss hit. Det finns ett antal pumpstationer och sen kommer en sluttunnel och ifrån den så pumpar vi in vattnet i reningsverket. Så vi avskiljer ju partiklar och näringsämnen i olika steg i verket. Så vi börjar med en grovrening där vi separerar de stora toalettpapper, tops, sånt man inte får spola ner i toaletten egentligen. Toalettpapper får man ju spola, men andra delar som inte får spolas ner. Sen har vi en försedimentering där vi plockar ut ett slam som vi sedan rötar och gör biogas av. Sen har vi en biologisk rening där vi renar kväve och fosfor. Det vi står vid nu, det är slutpoleringen, alltså våra sandfilter som är det sista reningssteget innan vi släpper ut det renade avloppsvattnet. Det är väldigt kul att vara med i de här samhällsfunktionerna som man kanske inte normalt sett tänker på när man är hemma och spolar i toaletten. Liksom. Så kommer ner hit första gången var väldigt fascinerande. Vi arbetar med i dagsläget, man kan säga att det är fyra ben. Det är instrumenteringen styr, det är processelen för processen pumpar och motorer dylikt. Och sen är elkraften ställverk. Och liksom, som matar liksom processen och allmänkraften och det i berget. Och sen så har vi allmänkraft och belysning och brandlarm. Jag är då projektledare för K900K som är en utbyggnation av våran rening för att kunna rena mer vatten och rena vattnet bättre. Vi har idag en process som är ganska enkel. Vi kommer bygga om den och det kommer kräva mer styrning och mer instrumentering. Och där är Railers stora bidrag i det här. Det är nya kabelstegar och det är nya instrument och det är nya elskåp och det är ställverksombyggnationer. Så det är jättemycket, det är inte så mycket av det vi ser, men det är en väldigt viktig funktion för att anläggningen ska fungera. Vi är nöjda med samarbetet och vi har ett väldigt produktivt samarbete tillsammans. Du, det jag tänker på, det är ju det här, alltså den världssituationen vi har idag med kriget i Ukraina och så vidare, när man ser att man ger sig på kritisk infrastruktur och så vidare. Det här är någonting som pågår 365 dagar om året, dygnet runt. Och så tänker jag helt plötsligt på, ja, men om det inte skulle funka då? Mm. Precis. Det man skulle märka det på först och det man pratar om i krissituationer, det är ju om det inte skulle fungera att spola i toaletten. Det är ju det som gemene man skulle märka av först. Vi har innan det märks att reningsverken inte funkar skulle ta ganska lång tid, för man skulle inte se det på, vi skulle inte övergöda Östersjön på en vecka såklart. Nej. Utan det är primärt ledningssystemet och att kunna samla in och göra någon typ av rening som är det viktiga. Mm. Men märker du att det har blivit mer och mer fokus på kritisk infrastruktur som det här i Precis. Sverige sen det fruktansvärda som sker i Ukraina nu då? Absolut, ja. Det märker vi av och det pågår ett arbete i Sverige och EU generellt då vad gäller kanske framförallt dricksvattenförsörjningen. För det är också det räknas som en samhällskritisk funktion. Men vi har också beredskapsplaner för avloppsreningen på Käppalaförbundet för att hantera vad som skulle kunna hända. Vilka behöver jobba? Vilka behöver vara här? Hur ska vi hantera de situationerna? Ja, men då ska vi tänka på Railers när vi spolar. Ja, eller hur? Det är bra. Bra slutsats.